Jag sitter och läser om ett ukrainskt företag som hävdar att de kan 3D-skriva ett hus på åtta timmar. Och det är mycket möjligt att det är ett påstående som vi får ta med en nypa salt. Men det är ändå någonting som jag tycker vi behöver fundera över. Hur 3D-skrivare nu håller på att flytta från att handla om det här lilla extrema gimmickar liksom så att vi kunde skriva ut en liten geometrisk figur. Eller att det är någonting som är väldigt dyrt och exklusivt och förbehållet formel 1 Till att det blir någonting som faktiskt flyttar in i produktion på riktigt. <hör> två kvarter på det hållet, där borta håller de på och bygger Böljan. Det är ett bostadsbygge som började sommaren 2016 och som man hoppas ska vara klart sommaren 2018. Och nu är det ju ett stort bygge naturligtvis, avsevärt större än de husen som vi snart ska prata om här. Men lik förbaskat, bor man nära att bygge så är det inte svårt att konstatera vilka enorma logistiska utmaningar det ligger i alla material som måste fraktas dit och som måste samordnas så att de kommer vid rätt tillfälle och till rätt plats och sådär. Det är inte heller svårt att säga att bygget faktiskt står stilla ganska ofta. Till exempel varje natt så står det stilla. Då byggs det inte där. Och då är ju inte tanken långt borta att vi funderar på hur vi skulle kunna kombinera 3D-utskrivna material med starka drönare som i princip 24 timmar om dygnet i vilket väder och vind som helst skulle kunna lägga de här modulerna på plats och bygga och skapa det här huset. Riktigt där är vi inte än. Men det som, vi, det som jag tycker är spännande nu det är det här med att man faktiskt börjar skriva ut de här modulerna. Och det här huset som, som vi pratar om här då, det här ukrainska företaget som heter Passiv Dom. De skriver alltså ut eh, golven, väggarna, taken, inredningsdetaljer i 3D-skrivare och deras påstående då, det är att ett hus som är en, en enrumsstudio den ska man kunna klara av att skriva ut på åtta timmar. Och då är det ju så att när man ändå passar på och tänker om hur man producerar huset så tänker de ju om lite grann runt vad det här huset ska vara också och liksom konceptet hus. Så att en idé de har och ett löfte de har det är att man ska kunna vara helt off the grid. I den enklaste versionen så är det off the grid ur ett elperspektiv. Du har alltså solpaneler på taket och smarta system i huset som gör att du är helt självförsörjande när det gäller värme och elektricitet. Och det är ju fräckt. Sen kan man ta det här ytterligare steg. Du kan vara helt självförsörjande när det gäller avlopp så att du har i princip ett, ett slutet system som lämnar ifrån sig väldigt lite um, utsläpp så att säga. Och du kan ha ett helt slutet system när det gäller tillförsel av, uh, av färskvatten. Um, och det är ju då att man, man, man plockar ur fuktigheten i luften helt enkelt. Um, det behövs ingen grund utan du kan egentligen lägga det här huset på, på vilken mark som helst och bygga det var som helst. Och då öppnar du upp för en slags avancerad friggebod som du faktiskt, om du har en liten tomtyta över så kan du bygga ett sånt här hus för att dina gäster ska kunna bo där och sen resten av tiden så finansierar du det genom att höja ute det på, på Airbnb. Och det är lite, alltså de här husen är fascinerande. Jag, jag lägger en länk här så ni kan gå in och titta på dem. Och de, de har ju inte börjat leverera det här i skala än så länge men det sägs att de har över 8000 pre-orders på det här huset och, och att de ska börja rampa upp produktionen nu. Det är två moduler, för de kan göra det här lite grann hur, hur, hur man vill men det är två färdiga moduler i alla fall som de försöker puffa för. Den ena heter Module 1 och den andra heter Module 2. Och den lilla modulen, i svenska pengar så skulle den kosta runt 50-500 000 550 000 och den stora modulen landar på runt 800-810 000. Men då får du alltså ett, ett färdigt hus och du får det, ska man säga, stummen, så här, den får du utskriven på, på åtta timmar och sen så är ju då än så länge så att det ska komma hantverkare och sätta det här på plats och dra in liksom avlopp och, och vatten och så. Men, men fan, det här är fascinerande och ju mer jag tittar på den här kåken ju mer drar liksom tanken iväg på hur det här kan, kan omdefiniera boende helt och hållet. Alltså, om man tar en sån sak som, som studentbostäder som är så oerhört komplicerat och, och besvärligt idag. Just det, det glömde jag att säga. De här husen är 100% återvinningsbara också så att när du, när du liksom inte vill ha huset längre så har du inte bidra till någon miljöbelastning utan du kan återanvända det här huset. Och då tänker jag en stad som Helsingborg här som lever och utvecklas så mycket. Och emellanåt har vi jättemånga studenter och stort behov av studentbostäder. Ibland har vi jättemånga barnfamiljer. Ibland behöver vi fler skolor än annars och så vidare. Tänk om man kunde jobba mycket, mycket mer dynamiskt med byggandet. Och det kommer jag att göra här nu. Nu kommer jag att knalla runt i Helsingborg här ett antal dagar med huvudet fullt av 3D-utskrivna dynamiska hus och andra byggnader och fundera på hur skulle mitt Helsingborg se ut. Det kan väl du också göra? Fast inte Helsingborg utan din hemstad.